5, 4, 3, 2, 1, kör! 150. Vänster 5, lång 80. Vänster 5, öppnar och höger, förlåt, nyper över krön, 60. Vänster 5, 200. Vänster 6, 60. Vänster 5, plus 100. Varning, krön till omgående. Höger 5 och öppen vänster 1. 5 till 1. Det var en bit kvar nu, kom igen. Till höger 6, 100. Litet krön 80, höger 5, 120. Vänster 5 plus 80. Vänster 4 plus 60. Höger 5 minus halvlång 80. Vänster 4 plus nyper. Till höger 5 minus 50. Vänster 5 80. Höger 4 plus nyper minus till höger 5. Till vänster 4 200. 4 på nu. Höger 3 plus till vänster 4. Plus till höger 5 minus 200. Krön 150. Öppen höger 1. Öppen 1. 200. Ja, pumpa på nu. Höger 6 till höger 5. Till litet krön 200. Litet krön 100. Vänster 5 lång över litet krön 100. Höger 5 300. Vänster 5 minus extra lång. Nyper något lång över litet krön. 180. Vänster 2 förbi vägskäl 300. Det är lugnt. Höger 4, 60. Vänster 6 till krön. Och höger 4 plus öppnar. 100. Höger 5 minus, nyper något över krön 50. Vänster 5, 60. Höger 6 över litet krön 40. Höger 4 plus 80. Höger 5 plus 60. 5 plus alltså. Och vänster 2 plus halv lång 80. Höger 2 öppnar 60 och pass upp, eller varning då, vänster 4 som nyper öppen 1, smalt i vägskäl, nyper 1 alltså, 250. Höger 4 plus 100. Höger 5 minus 50. Vänster 5 minus halvlång 120. Höger 6 nyper 4 plus över krön. Till vänster 5 100 över gupp. Vänster 5. Varning, vänster 6 till omgående 1. Höger 1. 300. Plus över litet krön, nyp något halvlång, 400. Höger 4 öppnar 150. Och
Grön 150. Vänster 5 minus 350. Litet Krön, varning 150. Kort vänster 2 till omgående höger 1. Trångt upp för backen 150. Det går bra. Grön vänster 5 150. Vänster 2 plus 120. Vänster 5 över grön 80. Höger 4 öppnar och kniper något 80. Vänster 4 minus halvlång. Kniper något och öppnar halvlång 80. Höger 6, 40 och höger 2 plus, litet grön. Vänster 4, halvlång 50. Höger 3 plus, 100. Öppen vänster 1, 100 alltså. Öppen vänster 1, 60. Öppen höger 1 plus, till vänster 4 minus över grön. Höger 4 plus till vänster 5. Varning 40, vänster 1 i vägskäl. Smalt 400. Vänster 5 minus över grön som i vägskäl. Nyper 60. Höger 4 plus 150. Krön 200. Vänster 5 över litet krön. Nyper något halvlång 180 över litet krön. Höger 4 plus. Nyper halvlång. Och nyper igen över litet krön. 550. Höger 4 plus halvlång 150. Ja, det är plus. Höger 6 150. Höger 5 minus över krön 80. Vänster 4 plus över litet krön lång. Litet krön. Höger 5 minus 60. Vänster 5 minus, ner till höger 5, 80 och vänster 4 plus över litet grön 80. Höger 4 plus, halvlång 60 och litet grön vänster 5 plus 120. Till vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 där borta. 100. Plus 100, bro. Till höger 4, 200. Vänster 3 plus halvlång 80. Höger 5 minus 80. Höger 6 över grön 250. Varning, litet grön till höger 1 i vägskäl. 100. Litet grön till höger 1. Vi ser bilen. 100. Höger 560. Höger 5 minus 250. Plus över krön 300. Höger 4 plus 100. Litet krön 60. Vänster 5 minus halvlång.
kryper 4.60. Höger 3 plus över krön 100. Vänster 5 minus 180. Vänster 5 plus 200. Höger 4 plus till varning, vänster 2 plus med lucka, nyper till lucka. 2 plus och nyper lucka, alltså till höger 6. 80. Höger 4 minus till vänster 4 plus halvlång 60. Vänster 6 öppnar och nyper till höger 4 som öppnar över krön och nyper något. 4 som öppnar och nyper till vänster 4 halvlång som nyper och nyper igen till 2 plus över krön. Nyper 2 alltså. Och varning smalt 60. Höger 5 minus halvlång 60. Och vänster 5 över krön 100. Höger 260. Vänster 4 plus 100. Höger 240. Vänster 3 plus över litet krön 80. Vänster 4 nyper något 60. Vänster 4 nyper 2 plus. Och öppnar över krön, pass upp, smalt 80. Höger 3 plus över krön, nyper 60. Vänster 5 över litet krön, som nyper 3 minus 60. Nyper 3 minus. Höger 3 minus, nyper något 80. Höger 2 plus till höger 4 plus över krön 80. Vänster 4 till krön och höger 3 plus 50. Vänster 5 60, höger 5 minus 100. Vänster 4 plus över lyft 80 och vänster 3 minus till höger 6 50. Höger 4 nyper något och vänster 5 minus över litet krön förbi hus 100. Höger 5 minus över krön ner till höger 5 minus 50 och vänster 4 minus över krön till höger 5 minus och vänster 4 80. Höger 5 minus över krön 60 och vänster 2 som öppnar över krön 2 alltså, öppnar och nyper något till höger 4 plus och vänster 6 över krön till höger 6 och vänster 5 minus 40 och höger 4 plus 80, vänster 5 till höger 3 plus 50. Vänster 4 över krön till höger 5. Öppnar över krön. Pass upp. Omgående hårnål höger. 5 som alltså över krön. Omgående hårnål höger. 60. Ja, det är bra. Nu åker vi. Vänster 5 minus. Lång. Nyper 4 plus. 150. Höger 4 minus 150. Vänster 5 lång till vänster 5 60. Höger 5 och triangel 50, höger 3 150. Krön 450. Krön 150, oj, hans höger 4, jag tror han ser oss i alla fall, va? 4 minus över gupp. Pass upp, vänster 5 över lyft, 80. Vi får se om det stämmer. Femma, ja, över lyft. Kan inte stämma. 5 över krön, 80 lyft. Jag är fan osäker, men det är bara 5 här. Thank you.
Det ser inget hus någonstans. Nej. Det ska bara vara fem här. Hus? Ja, bra. Och då är det varning lyft här då. Upp 80 och varning för lyft igen. 200. Oj. Grönet 150. Och vänster 480. Alltså, och krön ner 40, vänster 4-100, höger 6-80, höger 3+100, lyft 180, vänster 4 över krön 250, höger 3-300. Passa upp höger 6, ner över krön till höger 3+, till krön 60. Vänster 4, nyper 3 över krön, ner 50, öppen höger 1. Nyper 3 alltså, ner till öppen höger 1 här nere. 80. Höger 5, 150. Pass upp, vänster 5+, ner över lyft 200. Det är litet krön. Litet krön i vänster 5 som nyper 4-, och litet krön 60. Höger 4, 100. Och då driver vi bilen. 5- över litet krön 50, höger 5- till vänster 3+, som nyper något, och de varnar där, så nyper alltså något. Oj, oj, det går bra. Höger 5- vid mål och 120 till stopp. Där, att jag skämplar till det där då.